som jag tror på solkristallkladda. Man måste smyga i sig efter varje gång man badar. Om missar annan timme kan man smyga på en vit kladd i sörja som sanden fastnar på. Måste det verkligen vara så? Måste det verkligen vara så? Prodermiet skum, när snön ska komma på dig är det bästa skydd mot solen som du kan få. Det kladdar inte alls, det går fort att smyga in. Det är något som man gillar, mamma smör i barnens skinn. Min hud med en svensk hemlighet. Min hud gör sig känslig och sol ger exem. Proterm kan bli din räddning så löser ditt problem. Det passar även dig som sportar och går på. Du kan simma, cykla, paddla, sitter kvar ändå.